allihopa, det är Hans från Addera Mera och idag ska jag prata om proportionalitet. Ett samband mellan x och y kan skrivas som y är lika med k gånger x, där k är konstant, kallas för en proportionalitet. Man säger att y är proportionell mot x, talet x är en proportionalitetskonstant. Sambanden kan även skrivas y som y delat på x är lika med k. Detta betyder alltså att i en proportionalitet ska kvoten mellan alla par av tal y och x vara konstant. Vi kan ta ett exempel här. En påse äpplen innehåller 2,5 kg, kostar 24,85 kronor. En stor påse med 4 kg kostar däremot 35,80 kronor. Är äpplepriset proportionellt mot vikten? Först måste vi veta hur mycket kostar för 1 kg. Då kan vi dela 24,85 med 2,5 för att ta reda på hur mycket det kostar för 1 kg. Det blir 9,94 kronor per kilogram. Och sen kan vi dela 35,80 dela på 4, alltså för att veta hur mycket det kostar för 1 kilo. Då blir det 80,95 kronor per kilogram. Alltså vi fick olika jämförpriser, då är de inte proportionellt. Vi kan ta ett exempel till. Grön paprika kostar 39,90 kronor per kilogram och röd paprika kostar 54,90 kronor per kilogram. Hur mycket mer paprika får man för 30 kronor om man köper grön istället för röd paprika? Vi måste veta hur mycket vi får för 30 kronor av grön paprika samt röd paprika. Då kan vi dela 30 med 39,90 för att få veta hur mycket man får. Då blir det 0,7519 kg för grön paprika. Och om vi delar 30 med 54,90 då får vi 0,5464 kg, alltså röd paprika. Då kan vi subtrahera dem. Då blir det 0,7519 minus 0,5464. Då blir det 0,205, alltså 20 gram. Alltså man får ungefär 2 hektokilogram mer om man köper grön paprika. Då var det allt för mig. Subscribe gärna och vi ses i andra video.